10 år sedan i ofotboll och ingen cup eller allsvensk titel för dig ännu. Vad skulle det betyda att bli svensk cupmästare? Det skulle betyda jättemycket. Jag har ju spelat som sagt i 10 år och inte vunnit någonting här i Sverige. Så det skulle vara jättehäftigt. Falufostrade Julia Roddar kom till Kopparbergs Göteborg FC 2017. Hon har ett gediget fotbolls-CV som bland annat innehåller spel på high school och college och dalarklubbarna Korsnäs och Kvarnsveden. Faktum är att hon under flera säsonger pendlade mellan spel i USA och Sverige. Du måste älska fotboll. Ja, men det gör jag. Och jag tror jag älskar fotboll ända sedan jag var 6-7 år när jag började. Så ja, nu har jag spelat 20 år och det låter ju helt sjukt mycket. Men jag tycker fortfarande det är lika kul som jag tyckte då. Vad gör fotbollen så speciell för dig då? Jag tror det är liksom gemenskapen och att tillsammans kunna skapa så mycket glädje och känslor. Så jag känner att liksom flytta till en helt ny stad kan ju vara jätteläskigt. Men direkt att man får bästa kompisar och ha jättekul ihop. Så det är nog det som jag tycker har gjort för mig så himla speciellt. Speciellt är också bandet i Kvarnsveden. Jo, men det betyder jättemycket för mig. Jag var ju där under en väldigt lång tid och mycket av min uppväxt och från ungdomsfotbollen till att bli elitfotboll. Så de kommer alltid ha en speciell plats i mitt hjärta och det känns verkligen kul att hälsa på när man kommer hem och så. Din fysik imponerar. Har du alltid lagt stor vikt vid att vara vältränad? Nej, jag tror faktiskt att det kom när jag flyttade till USA. Där var det mycket fysik. Jag tror vi hade 45 minuter varje tisdag som vi bara sprang. Så efter det blev det som att man tyckte typ inte att... Ja, men jag kände att det var en viktig del för mig och jag kände mig väldigt stark när jag var där. Blir du aldrig trött? Jo, det blir jag. Det är perioder när jag är jättetrött också, men... Det känns som att man måste vara väldigt trött för att sen kunna känna att man inte är lika trött längre. Det var inte bara fysiken hon utvecklade i USA, utan även sin sociala sida. Jo, men jag tror det. Jag flyttade in när jag var 17 år och fick stå på egna ben ganska tidigt då. Och jag tror att jag då fick lära mig liksom att vara mera öppen. Och det var ju ett nytt språk då också, så det känns som att nu... En flytt i Sverige kändes kanske inte lika läskigt som en flytt över Atlanten. Men jag tror absolut att jag utvecklade en social sida där. Roddar har också prövat på landslagsspel. Även om en bristning i framsida lår stoppade henne från spel under vinterns Algarve Cup. Nu är hon hel och tillgänglig ifall förbundskaptenen Peter Gerhardsson ringer. Det skulle vara jättekul och det har varit jättehäftigt att få varit med på den här resan och spela massa kvalmatcher och det är ju hur häftigt som helst att få representera sitt land, så det är bara att köra hårt nu inför VM och så får man se. Men först är det förstås den där efterlängtade titeln. Vad tror du vi får se för matchbild i cupfinalen då? Jo, jag tror det blir jättetufft. Vi har ju mött Kristianstad tidigare och det är ett väldigt tufft lag. De är bollskickliga. Så det gäller att hålla högt bolltempo för oss och kunna hitta de här insticken så vi kan göra mer mål än dem. Vad tippar du? Vågar göra det? Nej, jag vågar inte tippa än. Vi får se hur det blir. Göteborg tog kommandot direkt i cupfinalen mot Kristianstad inför hela 2500 åskådare på Valhalla IP. Matchen hade knappt hunnit börja när Beata Kolmas prickade i ribban. 10 minuter sedan mötte Pauline Hammarlund ett välriktat inlägg från Elin Rubensson med pannan och det var 1-0. Ledningen stod sig 20 minuter in på andra halvlek när Kristianstad kunde kvittera. Matchen närmade sig förlängning när Rebecka Blomqvist revs ner i gästernas straffområde. Domaren blåste i pipan och Elin Rubensson lade upp bollen på straffpunkten. Och hon gjorde ingen besviken när hon resolut slog bollen till höger om Brett Maron i Kristianstadmålet. Några spända övertidsminuter följde innan den förlösande slutsignalen förkunnade att guldet var klart för Kopparbergs Göteborgs FC och Julia Roddar. Stort grattis, Julia! Tack så hemskt mycket!
Äntligen en titel för din del. Ja, alltså det känns helt otroligt. Jag är så glad, verkligen. Om du vill prata lite om din egen insats, hur var den då? Jo, men det var tufft där på mitten. Man fick inte så mycket tid. Kanske, vi hade lite bättre spel kanske i första än. I andra blev det ganska mycket upp och ner och mycket löpningar. Men det känns ändå bra. Jag gjorde det jag skulle och satte hög press och det kändes bra. Men vad händer nu då? Blir det fest ikväll? Ja, nu ska vi fira det här och sen får vi ladda om till Rosengård på söndag. Men fira idag ska vi göra. Är det en lättnad där för hela gruppen? Det har varit lite spänt de här senaste matcherna. Ja, absolut. Det tror jag. Vi var väldigt nervösa tror jag inför matchen, men väldigt taggade. Så det känns skitkul att vi fick hem guldet.